Lägersten, jag är ordförande i grund- och förskolenämnden. Det vill säga jag sitter som politiker. Och det känns jätteroligt att stå här idag och få dela ut stipendier till elever som har genomfört synnerligen goda insatser och resultat i grundskolan i Haninge. Jag hoppas att ni alla i framtiden kommer ha motivation och kapacitet att fortsätta att uppnå lika goda resultat. Och att ni kommer att anta de utmaningar som krävs för att nå framgång i hela ert liv helt enkelt. Så från nämndens sida så vill jag gratulera till de resultat som ni uppnådde i våra grundskolor och all fortsatt framgång. Tack. Och så lämnar jag ordet över till Lina. Ja, exakt. Mitt namn är Lina Axelsson Kilo och jag är grundskolechef. Och ni är såna här elever som alla vill ha. Det är fantastiskt. Jag är så glad över att ni är här. Och när jag var i era ålder, så där 16-17, då var jag en sån där som var jätteavundsjuk på er. För att ni liksom förstod det här med läroplanen. Ni kunde liksom läsa av läraren, vad är det de vill ha? Och det är ju inte, man kan tro att skolan idag så ska vi kunna vara floder och städer heter och sådär. Fast förstå vad man ska kunna idag är faktiskt ganska komplicerat. Det är förmågor som ska kunna visas och utvecklas under åren. Det här är jättesvårt. Och det ni har lyckats med, ni har förstått svensk skola. Och ni har tagit det till det maximala. Men sen nu står ju jag här och jag är sådär 30, 40, nästan 50 år gammal. Så. Och då tittar jag tillbaka på mitt liv. Och då tänker jag på att under era skolgång så utvecklade ni någonting mer än att bara förstå svensk skola. Jag tror nämligen att ni alla satte ett mål om att jag vill nå någonstans. Och ni alla trodde på er själva att komma dit. Och jag vill ge ett råd. Det är att när ni står där i framtiden, när ni är så här 30, 40, nästan 50 år gamla, och ni tycker livet är ganska jobbigt, kom ihåg de egenskaperna som tog er till den här nivån nu. För de kommer ni ha med er. Lycka till! Jag läser upp varje namn. Jag börjar med Adina Savelsen. Lundqvist-Banga.
Nilsson. Mm.